Hej på er och välkomna till en ny video. Nu är vi på väg in till frisören för att 4 barn måste klippa sig. Eller måste det väl, men topp på håret är alltid bra att göra. Så jag tänker vi åker dit och så får vi se ifall Lycka känner för att sätta sig i stolen och bli klippt. Men nu ska jag koncentrera mig på bilkörningen, så ses vi om en liten stund. Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, nah, nah. I don't know. Hej, Elsa. Hej. Hej. Vi har fina ner i håret. Tack. Massa färg. Ja. Elsas blev lite blandat. Ja, så blev det. Har du också klippt det eller? Nej. Jo, det har du. Jo. Ja, i alla fall. Barnen är klippta och fina. Även Lycka klippte sig. Det trodde jag inte. Och de platta håret då. Så att, Och så är det. några har lockigt. ja, men vi får hoppas att Lyckas Locka kommer tillbaka när hon duschar. Men nu ska vi gå in och äta på McDonalds. Sen ska vi handla mat. Och sen tror jag att jag ska åka hem faktiskt. Vi får se. Vad kul. Vad gör du? Jag har gjort med en babyost. Oh. Där. Det där har Lycka gjort. Vad fan går det? Hallå, Lycka har gjort fokus. sådär. Var du sugen på ost eller? Var du inte sugen på ost? Nähä, det ser ut som det. Vad äcklig. Du äter skal och allt. Nej, hon åt Så vi går in och skalar den. Va? Mm. Äntligen hemma. Alltså det var en sån himla lång dag. Alltså vi åkte hemifrån 2011, var hos frisören 11. Och sen har vi gjort massa ärenden och handlat mat till ikväll och lite sådär. Det bästa på hela den här dagen är att jag ska öppna den och bara njuta. Ska jag göra. Först ska jag plocka in alla matvaror. Alltså... Hej tjejer! Vad gör ni? Vad har du för något? Äppsil. Har du köpt den av presentkortet du fick av morfar? Ja, får se då. Alltså, den glänser. Det är så Wow. Vad är det för något? Får se. En uggla. En uggla. Man kan öppna den. Ja. Man kan inte snurra. Nej. Fast man kan göra så. Är du nöjd med ditt hår då? Det vart ju inte så mycket kortare. Men du fick färg. Det är väldigt fint. Det är jättefint. Du då Lycka? Har du klippt dig idag? Har du inte klippt dig? Jag har faktiskt bevis på att du har klippt dig. Nani? Är du trött? Inte? Mamma, kaka, kaka. Nej.
salta pinnar till Elsa och Lycka. Sätt dig i soffan då. Mamma. Ja, du ska få. Jag är den blå. Grön. Mamma, tack. Varsågoda. Du. Varsågoda. Tack. Ja, de får ta lite pinnar, lite torsdagsmys idag. Jag ska städa lite tror jag. Jag måste dammsuga och torka bord och lite sånt där. Sen när Tobbans tjej kommer så ska vi äta lite friterat. Typ, vad var det jag köpte? Lökringar, typ nuggets. Vad fan var det mer? Några kycklingsticks och chili cheese och vårrullar och sådär. Pommes också. Det ska bli super gott. Nu har jag dammsugat, torkat bord, städat nere ibland det här soprummet som finns, som vi har i köket. Och sorterat lite under trappen. Ja, men lite sådär. Lite allt möjligt, lite blandat. Små tjejerna har ätit pinnar och lite godis och nu så ska de faktiskt gå och lägga sig. Det är dags nu. Och jag ska bara vänta på Tobbe och Leo. Och sen tar vi kväll. Men jag tänkte faktiskt vlogga lite i helgen också för att när jag kommer. Så att vi ska ta och rida ut i skogen tänkte jag nu medan det inte är någon snö eller halt. Så det ska bli väldigt mysigt. Jag tror Frida skulle komma också och gå en promenad med oss. Roxanne är inte igång, hon är vila så det blir mest på en skrittur. Det blir mysigt. Vad är det för jävla jättemaskin du kommer hem med då? Jag vet inte. Alltså, jag skulle köpa en fritös, tänkte jag. Och så är det så här att jag kom fram till NetOnNet där jag skulle köpa en fritös för 350 spänn. Köpte den här istället för 2,4. Den är ju macho, men om den är värd 2,4 eller inte, det vet inte jag. Men alltså det är ju typiskt mig, men det som jag inte gillar med dessa är att den är på riktigt när jag ser ut ur förpackningen så är den repig. Den är verkligen på riktigt repig fast den var ny. Skitsamma känner jag. Nej men det ska inte vara repigt om man köper nya grejer. Nej. Jag. Och här idag så får vi safea upp med lite olja. Ja, exakt. Ja, asbra. Innan jag säger hej då så vill jag jättegärna ha tips av er igen. För att lägga Lycka tar typ en timme. Det har funkat ganska bra när jag ligger med telefon och vill titta på vad jag gör för då blir hon trött och somnar. Men nu är hon så att hon typ springer eller hoppar runt i sängen och grejer. Så att ge gärna tips på hur ni gör om ni läser bok eller vad fan ni gör. Äter du mina choklad som du inte gillar? Du har på få den i huvudet. Du gillar inte ens de här? Jag smakar annan skit alltså. Ja, låt dem vara från mina, tack. Okay. Ja, i alla fall, ge mig tips på hur ni gör. Läser bok eller ljudbok eller vad som helst. Så får vi hoppas att Lycka somnar. Men vi ses nästa video. Hej då!